Siz de maaşı. Vi är här i Burma. Det är varmt. Det är skönt. Vi har precis haft en öppen träning, open workout. Och det var, jag vet inte, 100 pers här inne. Det var en bastu. Jag svettas fortfarande. Alltså, jag har alltid varit seriös, men det känns. Det är någon som kommer och försöker ta någonting ifrån mig och det ska aldrig hända. Så det är lite mer... Det är inte nervöst eller så, utan det är lite mer aggressivt i tankarna. Jag kommer inte spela så mycket spel den här matchen, utan det kommer vara ganska mycket fokus och försöka köra på ganska hårt. Встречайте в красную галактагона бойца из Казахстана город Алматы Георгий Кичи. Han är duktig, han är erfaren och han är från Kazakstan, så han har väl säkert 4000 sambomatcher eller någonting. Men de är tuffa, riktigt tuffa. Han har ju den stilen att pressa fram och ta en smäll, ge en smäll och försöka ta ner det till marken. Men det känns som att vi har sett allting tidigare och om jag bara kommer igång så ska det vara som vanligt. Här nu har vi haft fullt upp hela dagen. Vi har varit hos massa läkare och sådär, gjort lite läkarkoller och sånt. Så nu ska vi få i oss något att äta och sen dra och träna på riktigt.